Hallå där, välkommen hem till mig. Som vanligt så är det väl lite rörigt här, men snart är det fredag och då ska det städas, tror jag. Kanske. Men nu var det inte det det handlar om, utan det handlar om 1993 och ett klassiskt avsnitt av Trafikmagasinet. 93 kom det flera nya Volvo-modeller, vi testade dem naturligtvis, och Glenning kom fram till att dyrast behöver inte vara bäst. Kanske rent av är så att det är billigast som är bästa köpet. Sen kör vi en helt ny Merca i en ny storleksklass. Och sen drar vi över till Kalifornien och sätter oss i tre exklusiva sportbilar. Ja, det här får ni inte missa. Hallå där! Ja, idag ska vi titta närmare på supersportbilarna som till och med får en sån här exklusiv Corvette att framstå som, ska vi säga, division 2. Har ditt barn fått en sån här färggrann keps som ska göra skolvägen säker, då är tipset till dig som förälder, släng den. För den här kan i värsta fall bidra till att öka olyckorna, det säger en expert som jag har pratat med. Fast nybörjarna själva, ja, de är förstås stolta över presenten de fick när de kom till skolan första dagen i höst. Ja, en keps. Som är grön? Ja. Varför det? För att jag ska synas bra i trafiken. En del barn tror till och med att de färggranna kepsarna har en sorts magisk kraft som får bilarna att stanna. Det säger barn som intervjuats efter olyckor i samband med skolstarten i fjol. Så man kan fråga sig om kepsarna verkligen bidrar till att öka säkerheten för de små. Nej, det tycker jag inte. Därför att det invaggar barnen i en falsk säkerhet. En del barn sätter på sig kepsarna, en del gör det inte. Och de barnen som inte har kepsar, de blir heller inte så synliga som de andra. Att det är att gå helt fel till väga vad gäller barnens trafiksäkerhet. För att vi vet att det enda rätta det är att vi ska göra skolvägarna säkra för barnen. Så vi bör sluta vi vuxna då att dela ut de här kepsarna, tycker du? Ja, det är en dålig tillfällig lösning att vi måste sträva efter att få trafiksäkra miljöer för barnen. Kan du klara dig ensam i trafiken? Jag hittar inte egen hem. Runt om i landet har tiotusentals sådana här kepsar delats ut till nybörjare den senaste veckan. En helt onödig grej alltså, som till och med kan öka olyckorna, och det var ju inte det som var meningen. Så har vi ett par bilnyheter. Ja, det ska handla om Volvo. Man ser förstås att det här är 2850, men det är två stycken nya versioner. Det här är 850 Turbo, den känns igen på lite smalare strålkastare. Och det här är 850 GL, lite bredare strålkastare än Turbo, men annars samma utformning av hela karossen. 850 GL, den ersätter den tidigare GLE-modellen och är numera den billigaste 850-modellen. 850 Turbo, ja, det är flaggskeppet bland de här 850-modellerna, starkast, snabbast, dyrast och kanske även vackrast. Motorn, ja, den är på hela 225 hästar. Den har ett enormt vridmoment och är alltså mycket stark. Den är femcylindrig, den har fyra ventiler per cylinder och dubbla överliggande kamaxlar. Turbon ger 55 hästar mer än GLT-modellen. Ja, strålkastaren är lite smalare, men samtidigt så är det en ny reflektor som faktiskt ger mera ljus än de tidigare breda strålkastarna. Interiören, ja, den är sober, ädelträinredning ger en riktig lyxkänsla, läderklädsel kan fås. Även så kan man få en automatlåda med flera körprogram. 5-ekrade lättmetallfälgar, 16 tum. Ja, nya turbon är faktiskt en fröjd att köra för den som gillar bilkörning. Prestandan är mycket bra. Vad sägs om 0-100 på dryga 7 sekunder och en toppfart på 240. Chassit är väldigt väl avvägt, köregenskaperna superba, men smakar det? Ja, då kostar det sannolikt också. Priset är nämligen hela 254 000. Nästan 60 000 billigare är den här 850 GL. Den har alla grunddragen från övriga 850-modellen, men den är enklare och den är billigare. Det ser vi inte minst när vi tittar in i bilen. Enklare klädsel och definitivt ingen ädel instrumentbräda. Nej, men det viktiga finns som krockkudde för föraren, inbyggd i ratten, servostyrning, ställbar ratt är också standard. Och man kan utrusta den med klimatanläggning och avancerad ljudanläggning med radio och stereo. Växellådan är naturligtvis femväxlad, låsningsfria bromsar, centrallås hör också till standardutrustning.
Ja, enkelheten är väl okej, men varför måste det vara så här fult med prickig klädsel? Men det är förstås en smaksak. Pris 197 000 för den här modellen med 140 hästars motor. Det här ser väl också ut som en 850, men se, det är det inte. Nej, det är en ny front på Volvo 440, så den ser ut som en liten 850. Och det här är naturligtvis ett genialt drag av Volvo att friska upp gamla 440, så den ser ut som storebror 850. Det kan ge den här bilen den försäljningsknuff som den behöver. Och 440, ja, det är halvkombimodellen med en stor baklucka på det här viset. Sen finns den också som sedan och heter då 460. Inredningen, ja, den har ändrats en del. Sätenas klädsel har fått en ny skärning, en del knappar har flyttats, men i stora drag så känner man igen sig inuti bilen sedan tidigare. Den nya stilen på sätena har i alla fall gett bilen en lite annorlunda och, ska vi säga, mer modern stil. Lilla 850 kommer den att kallas i folkmun, men 440 heter den. Den finns från 139 700 kronor. Och så här ser den nya modellpaletten ut. 440 i mitten, 850 turbo till vänster och 850 GL till höger. Och visst är de lika. 440 och 850 turbo. Ja, nu ser man att det är samma Volvo-familj numera alltid. Minns ni reportaget om värstingarna som fick bygga sina egna tävlingsbilar? Det är ett annorlunda försök att anpassa dem till samhället. Då, för 4 år sedan, då stal de andras bilar. Idag är de minst sagt rädda om sina egna. Ungdomsbrottslingar har funnits i alla tider. Idag kallas de för värstingar och man kan höra och läsa om deras brott nästan varje dag. Deras kriminella bana börjar i tidig ålder. Robban vet hur och när det börjar, för han har själv varit en värsting. Ja, det var när jag var 11 år. Då började vi snatta öl i affären och gick rakt igenom kassan. Och ingen som brydde sig. Sen blev man äldre, 15 år. Då började man göra inbrott och grejer. Då stal man verktyg och bilstereo och allting. Bara för att få pengar. Då så hade man tröttnat på öl samtidigt och så då köpte man hash istället. Och ja, sen efter det så provade man på amfetamin. Det tyckte inte jag var något för mig, så det slutade med direkt. Så det är väl tyngst jag har provat. Hade historien haft sin gilla gång hade Robban förmodligen suttit i fängelse idag. Men han gör lumpen på S1 i Enköping som vilken 19-åring som helst, och det tack vare projektet Garaget i Eskilstuna. Här får killar som kommit på kant med rättvisan och samhället hjälp att reda ut sina problem. De får lära sig normer och värderingar och att handskas med sitt humör och sin energi. Och det har hjälpt Robban att bli en helt annan person. Robban idag är en trevlig kille. En gemytlig kille, men har fortfarande kvar lite av sitt humör. Och det kommer Robban att få jobba med i alla år. Alltså han blir rätt upphetsad och så här och tar till och skriker och så där. Det är jag. Men det går väldigt fort över. Det gjorde det inte tidigare. Alla killarna på garaget har rätt gemensamt. De gillar att syssla med bilar. Och intresset har paradoxalt nog lett både in och ut ur kriminaliteten. De här killarna som vi har, som har varit ute och stulit bilar och kört på vägarna. De har ju gjort det olovande. Så här får de göra någonting helt lagligt. Och därför så lyckas vi bra. Hittills har 15 av 25 killar slutat med droger och brott. En bra investering för Eskilstuna kommun som lägger 1,4 miljoner kronor om året på projektet. Och själva moroten som får killarna att hålla sig i skinnet är att de får köra folkrace. Men att bli återanpassad kan få oväntade effekter. Robban, som själv stulit, upptäckte att han själv blivit ett brottsoffer en dag. Det som hände var att jag kom ner i morgon och skulle åka till jobbet med bilen. Och så såg en massa snöspår där och som var min ruta krossad. Jag tänkte att det var kanske spänningar i rutan eller någonting som hade gått sönder. Sen en vecka senare så kom jag ner en gång till då hade andra rutan gått sönder. Då var stereon borta också, en 50 kronors bandare som de hade kastat 5 meter längre bort. Då blev jag förbannad. Så du vet hur det känns att vara brottsoffer? Ja, tyvärr. Vad tycker du om dem som du har gjort samma sak mot idag? Ja, idag när jag tänker efter så tänker man att man var en stor jävla skit som kunde göra någonting sånt mot någon annan. Om du fick säga någonting om som du betedde dig så mot då, vad skulle du säga då? Förlåt.
Mercedes, ja, det är fabriken som bytt image. Fabriken har fått en ny ledning med nya åsikter om det mesta. Och den här bilen, det är första modellen med de nya idéerna, kan man säga. Mm. Och den här, den påminner väldigt mycket om den här stora lyxbilen S-klasse. Men den här modellen heter C180. Och det är den minsta och den billigaste modellen i det nya Mercedes-programmet. När man säger Mercedes, då tänker man kanske på en stor bil med generösa utrymmen, men så är inte fallet här. Nej, här handlar det om en mellanklassbil och utrymmena är också av mellanklass, närmast jämförbara med Mondeo, Vectra och Mazda 626. Men knäutrymmet, ja, det är något bättre och framförallt på en punkt så är Mercedes klart överlägsen. Och det är när det handlar om bredden här bak. Här kan tre vuxna sitta. Mm. Och det där med bredden, det känner man ju också av här framme. Den känns ju väldigt bred och det känns Mercedes, det känns storbil. Men visst finns det också missar. Fördelen med att ha nackskydd bak är ju uppenbar. Och naturligtvis är det också en fördel att kunna göra så här. Det vill säga fälla ner dem från förarplatsen. Men det är ju uridiotiskt att de inte går att fälla upp från förarplatsen. Och sen tycker jag det är svagt på en så pass dyr bil att inte ha justerbar ratt. Det finns ju på nästan vilken billighetsjapan som helst. Den nya Mercan är fortfarande bakhjulsdriven. Men ändå har den väldigt fina köregenskaper. Se så snäll den är på en hal grusväg. Och från våran hala grusväg så ska vi ut på undanmanöverbanan. På insidan av tanklocket så finns det angivet lufttrycket i däcken för full last och vi kollar väl naturligtvis det innan vi lastar in den upp till maxlasten. Och den här maxlasten, ja, den fördelar vi naturligtvis inuti bilen och fäster den ordentligt. Sen ut i undanmanöverbanan och vi börjar med 60. Ja, det är ju inga problem så därför höjer vi till 70. Problem blir det väl inte, men nog är svängarna lite vida. Ja, rent allmänt kan vi väl säga att 180 är en trevlig bil att köra. Den får förresten dra 1600 kilo, men då går det tungt. En 1300 vagn passar bättre. Bagageutrymmet rymmer två stora och fyra små väskor. Lasttröskeln är låg. För trafik, tre rattar. Grundpriset för 180 är 219 000 och det är förstås en väldig massa pengar för en mellanklassbil. Även om den faktiskt är ungefär 30 000 billigare än gamla 190. Ja, Mercedes-stjärnan ger förstås status men det kostar också pengar. Ja, det gör det och det märks när det är dags för verkstadsbesök, även om det faktiskt har blivit lite billigare än förr. En service upp till 3000 mil kostar 2500 och ett avgassystem över 3000 kronor, ja, det är mycket pengar. Totalt blir det här ungefär 13 000 och det är högre än många av konkurrenterna. På insidan av luckan finns ett fäste för tanklocket. Bensinförbrukningen är låg. Vi hade 0,89 under testperioden. 0,87 ska den dra vid blandad körning enligt Konsumentverket. Dyr att köpa, billig att äga i längden. Det ger tre rattar. Fjädringen är väl avvägd och det gör 180 mycket bekväm. Och hemligheten med det, ja, det är en ny typ av hjulupphängning med övre och undre bäram, däremellan en spindel och separat spiralfjäder. Den här konstruktionen ger hjulen mycket bra vägkontakt och det ser vi inte minst på våran sönderkörda skogsväg, det vill säga skakbanan. Motorn, ja, den är i minsta laget. 1800 kubik ger 122 hästar eller 90 kilowatt. Den kräver flitigt växlande för att hänga med i trafikrytmen. Enkel teknik men raffinerat gjort ger tre rattar. Ja, ända sedan 50-talet har Mercedes forskat i säkerhet och ständigt förbättrat krockskyddet för passagerarna. Dagens Mercedes-karosser ger de åkande ett utmärkt skydd vid en olycka, vare sig det handlar om rundslagning eller direktkrockar. Interiören, den är slät och den har stora stötupptagande paneler, krockkudde och låsningsfria bromsar är standard. Barnstolen, ja, den får plats men tyvärr finns inga färdiga fästen.
Nya C-klassen fyller förstås miljökraven. Avgasutsläppen ligger långt under gränsvärdena och 85% av bilen kan återanvändas. Så inte lär C-klassen komma att hamna här på en vanlig tipp i framtiden. Nej, den kommer att bli återanvänd. Det är modern bilteknik det. För säkerhet och miljö, 4 rattar. Garantierna, ja, de är rent usla. Rostskyddsgaranti finns inte alls och bara 3-årig vagnskada ingår. Utrustningen imponerar inte heller faktiskt. Fönsterhissar, ja, det finns vanliga vevar. Sidospeglarna, de kan man manövrera på det här viset med den här lilla knappen. Och det är väldigt praktiskt, men det är förstås extra tillbehör. Värmen är i alla fall typisk Mercedes, delad mellan vänster och höger sida. Om man vill kan man ha kallt på ena och varmt på andra. Standard är också ABS-bromsar, krockkudde, servostyrning och centrallås. Instruktionsboken, den är på tyst vis ganska grundlig och med mycket bilder. Och det är ju alltid en tröst. För garantier och utrustning, ja, det blir inte mer än 2 rattar. Totalt blir det 15 rattar och tittar vi på konkurrenterna så ser vi att Opel Vectra har 16 rattar och Ford Mondeo 19. Ja, ibland resulterar vår kritik i snabba förändringar. I vårt förra program när vi testade nya Saab 900 så anmärkte vi på vassa metallpiggar i stolarnas underkant. De här piggarna kan lätt skada både fötter och vrister. Idag lovar Saab att de här vassa metallpiggarna ska bort, det efter Trafikmagasinets kritik. Och bilar som redan levererats, de ska kallas in och åtgärdas i efterhand. Trafikmagasinets special handlar om barn och tonåringar i trafiken och den perfekta 18-årsbilen. Ja, exakt. Och det handlar inte om någon skrotbil för några tusenlappar, någon rostig gammal hög. Nej, det handlar om en lyxbil i miljonklassen. Ja, hur det hänger ihop det ska vi berätta och vi ska också titta på cyklar och mopeder i Trafikmagasinet special. Två trafikmagasin måndag om 2 veckor om barn och tonåringar i trafiken 22:30. Och på den vanliga tiden klockan 20:00 tipsar vi om bra begagnat köp. Och vi besöker fabriken som byggde Hot Rods åt bland annat popgruppen ZZ Top. Rubinröd, och det är en jubileumsfärg både för att man firar 40-årsjubileet av första korvetten och att över 1 miljon korvetter har tillverkats. Och med tanke på de jubileerna så finns det många olika utrustningsalternativ. Skinnklädsel och läderratt, ja, det är förstås ett måste på en sån här bil. Men det är inte bara prål det handlar om. Det finns också mycket av modern bilteknik. Hastighetsmätaren, ja, den är av digital typ. Varvräknare och övriga instrument är av den gamla vanliga analoga sorten. Och allt är föredömligt koncentrerat mitt framför föraren. Växellådan, ja, den är faktiskt sexväxlad. Då kan man ju undra vad det är för vits med det. Jo, dels får den en väldigt kraftig acceleration och dels kan man spara bränsle vid högre farter. Och det är någonting som man tycker om i det miljövänliga Kalifornien. Dessutom kan man på den här knappen ställa in olika fjädringstyper, sport eller komfort. En kul jubileumsdetalj är det här. Det nyckellösa låsen. Man trycker på en fjärrkontroll så öppnas huvar och dörrar. Ja, vi ska väl också ta och titta under huven och där är det onekligen fullt. V8-motor är naturligtvis en självklarhet i en sån här bil och man kan välja mellan en gjutjärnsmaskin på 5,7 liter och 300 hästar eller en supermotor helt i lättmetall på 405 hästkrafter. Och den senare motorn, ja, den ger korvetten en imponerande prestanda. Och utanpå huven så hittar vi jubileumsmärket för 40. Fälgarna, ja, de är numera på 17 tum. Däcken 40 eller 45 profil, det är rena racingdäcken det. Ja, nu handlar det om en mäktig bil och mäktigt är också priset. I Sverige runt 500 000, lite beroende på utförande.
King of the Hill, alltså bergets okrönte konung, har korvetten kallats, och visst är den väl majestätisk. Men inte ens det räcker till i konkurrensen, för nu kommer något ännu vassare härifrån USA, en sportbil som slår det mesta. Jag tänker på Vipern, en sällsynt giftig sak. Ja, glidare eller fartmonster. Hur som helst är det en märklig blandning av teknik och funktion. Titta bara på den här instrumentbrädan. Utpressade hål i en tunn plåt. Inte särskilt tekniskt och inte ens särskilt snyggt. Men växellådan är i alla fall sexväxlad även här. Och interiören kan väl trots allt sägas vara mäktig, men inte särskilt praktisk. Se bara hur handbromsen sticker upp mitt i bilen. I handskfacket talar en skylt om att Viper är konstruerad av en särskild avdelning inom Chrysler, och hela proceduren kring hur Viper tagits fram är lite märklig. Ja, det måste man allt säga. Hela Viper-projektet skiljer sig markant från all annan amerikansk biltillverkning. I Team Viper jobbar man i små grupper med egna detaljområden, och där ansvarar man både för konstruktion och för tillverkning av just de här detaljerna. Sen så sätter man allting samman till en färdig bil, och då får var och en av de här grupperna ansvara för just sina delområden. Det är racerlegenden Carroll Shelby som tillsammans med Chrysler-chefen Bob Lutz står bakom Viper. Och det hela började med den här röda stilstudien till sportbil som visades i Detroit 89. Sen blev det serieproduktion, och idag tillverkas ungefär 2000 bilar, men inte fler, och bara röda och svarta. Ja, snacka om motorsång. Det här ljudet låter väl lite ovanligt, och det beror på att det inte är en V8 under huven, utan en V10. Och den motorn var förresten från början avsedd för Chryslers lätta lastvagnsserie. Men den gjordes om av Chryslerägda Lamborghini i Italien, göds helt i aluminium och fixades till för att passa bilen. Volymen är nästan 8 liter och effekten 405 hästar. Vridmomentet är enormt. Och det gör att den här bilen har en oerhört kraftfull motor. Ja, den är minst sagt brutal. När man startar så får man verkligen vara försiktig med gasen. Det räcker att nästan bara titta på pedalen så axlar bilen iväg. Så gillar man häftig acceleration så är Vipern en ren körupplevelse. I höst kommer den till Sverige och beräknas kosta strax under 700 000. Inte på långt när så dyr blir den här bilen. Det handlar om den helt nya Pontiac Firebird, och priset för den i Sverige, ja, vi kan väl gissa omkring cirka 350 000. Det är en perfekt långfärdsbil med en mycket bra komfort, utmärkt att glida ut på de stora amerikanska motorvägarna. Och där kan man ju slå sig till ro, färdas i 55 miles, 90 km i timmen ungefär, och titta här på varvräknaren vid 90, alltså 55 miles. Varvräknaren är bara på drygt 1000 varv. Men det här är en bil som ändå inte kan jämföras direkt med varken Corvette eller Viper. Nej, det kan man väl inte säga, men nog är det en sportbil, och den nog har den riktigt hyggliga vägegenskaper. Framförallt så har den också en tuff stil, och det är den här stilen, exakt ett sånt bilutseende, som idag går hem i USA. Den är väl också tänkt för export till Europa? Ja, rent av kan man väl säga att den är lite Japan-inspirerad. Den nya Firebirden har inget som helst med den gamla modellen att göra. Den var ju lite tandlös, men det har blivit betydligt mer bett i de här linjerna. Titta bara på de här specialdesignade fälgarna och kolla inredningen. Men det här tycker jag inte är bra. De här mätarna som går i varann, det ger bara ett rörigt intryck. Nej, de är svåravlästa. Det är inte alls så lyckat. Men hela inredningen kan väl sägas med Europaögon vara lite i svulstigaste laget, men bekvämt är det förstås.
Och växellådan, ja, även här hittar vi en sexväxlad låda precis som Corvette och Viper. Ja, det finns ett baksäte i den här, men det gör knappast skäl för namnet. Här är förresten en annan detalj från Corvetten. Man behöver ingen nyckel för att öppna. Och här innanför så hittar vi bagageutrymmet, eller det som kallas för bagageutrymme. En stor väska i allt som går in. Men det är väl hyggligt för en sportbil. En del kompositmaterial har man också använt, bland annat till bakspoilen men också till nosen, som är så här eftergivlig. I det här fallet så kan man välja mellan två olika motorer, dels en 3,4 liters V6 på 160 hästar eller en mullrande V8 på närmare 6 liter och 275 hästar. Då är väl det här tre amerikanska bilnyheter som heter duga. Ja, absolut. Ta Firebirden till att börja med. Den ger vi plus för att den är billig och kanske också den mest normala av de tre. Den är också billig på bensin och det är ju ganska viktigt det med. Sen får den minus för att den är lite svulstig inuti, smaklös, nästan lite japansk i inredningen. Corvetten i jubileumsutförande, ja, den kan rent av vara en investering. Vare sig om man väljer lilla eller stora motor. Men när det gäller Corvetten blir förstås bensinkontot lite dyrare. Samtidigt ska vi ju komma ihåg att Corvetten också är en året runt bil betydligt mer än vad Viper. Ja, visst är den det. Corvetten kan man ju faktiskt använda när som helst under året. Men nu handlar det inte om Corvette utan nu handlar det om Viper och det är ju den verkliga Corvette-dödaren. Den är faktiskt konstruerad för att vara det också. Den är naturligtvis oerhört bensintörstig men den ger också en hisnande körupplevelse. Samtidigt så måste man väl erkänna att bilen är också synnerligen opraktisk. Men vem skulle inte vilja ha en sån bil? Thank you.